Att man skulle записывать. Allt vad det kommer att göra till oss. Ja, ja. Nej, alltså det viktigaste är bara att han Daniel har sagt dock. Jag tror det, det var han som gav dock bonnen. Okej, okay. Yeah. Ja. Yeah. Och det är han som liksom ska se till kanske att komma till backstage. Thank you.
Okej, de som kände till oss förr vet att oss